Ställ dig där! Oh! Oh my god! Oh! Jag var fatten i senast. Nej, han gjorde det. Han har gått upp igen. Fan också. Nu kommer han där. Jag är osynlig. Gå hämta till kycklen där. Du, oh shit. Nej, jag kommer inte orka spela här. Nej. Det verkar som... Majder rage quitta boys. Måste vi titta dit? Vi är dumma i huvudet. Nu får vi en bonus på en gång igen. Oh my god! Oh, den tajm igen! Oh my god! Oh herregud! Snälla, säg att de tog ett klipp på det där! Ja, vi hoppar in här då. Ja, gör det. Var tog min vägen? Här, ligger här. Det är lugnt, här har vi den. Alltså, ja där, precis. Men jag, hur fan vrider man kameran då så? Är du med då? Ja, jag är med nu. Nu har vi med dig och hela buskaget. Jag försöker bara... Eller vänta! Kära! Oj! Haha, no plant for you. Du håller blåa så ni först. Bra Emil! Ska vi göra en riktigt sån här... Det var lite så här kul, för nu hörde jag faktiskt att han var där till höger, framme till höger. Ska vi göra en riktigt sån här e-sportgrej eller? Vad är en riktig e-sportgrej? Så här, high five, hypar som fan. Nej. Kan vi inte göra så här e-sportgrej? Alltså, det är helt sjukt. Ursäkta mig chatten för att ni får vara med. Det är big brain. Inte vet hur gammal A-kolan är men... A-kolan 1990. Ja, men vad fan är det frågan om? Ja, då betydligt är det mig. Hur gammal är man när man är 90? Eller född 90, Margoli? Fan, mer än dubbelt så gammal som jag är. Ja, vad fan? Vi testar att köra 4A och så är det någon som står ganska långt upp så de ska kunna rotata till B om det så det skulle komma A. Eller B menar jag. Mm-hmm. Kan du bussa upp med på A eller korta? Japp. Vad är det? Yes sir. Thank you, yes sir. Oh! Nice! Oh, damn boy! Damn boy! Nej, det var inte så. Och gå förbi metropolen du också då i sådana fall. Svappen, så kan vi hjälpas åt att filma. Så kan du vara med och lira också. Är ni med på den här eller chatten? Jag vet inte som ni ser. Jag tror jag måste göra så här kanske. Så. Oh, oh! Oh! Oh my god! Oh, såg du det där? Va? Nej, jag mår illa. Jag mår illa när jag ser detta. Det är lugnt, Han subbar fan snart om du ska fortsätta spela så här. Ja, det är... Fuck alltså. Det är riktigt tråkigt. Okej, vänster. Jag har 0 vänster, poäng. Ja. Här kommer första poänget. Ja. Där har vi. Ja, där har vi det. Ja, det är så jävla smart. Ja, men du får ju klättra upp. Du behöver inte använda repet. Kom igen gubben, du har det. Majder, 10 sekunder, spring upp mig för fan. Det är kort. Ja. Oh. Nej, jag får komma för långt fram. Det blir fast istället. Oh. Nu då. Nej! Vad gör du? What a fucking save! Åh herregud. Vad visst på? Det här avslutade du. Nej! Ja, det kommer bli en lång dag, boys. Åh, mitt finger! Ja, jag är allt som allt oerhört stolt över dig. Kan jag få en clap i chatten till mig där? Då ligger vi plus. Då ligger vi jätteplus. 11! Dodan! Dodan! De alltid har undrat. Sockerbit. Nice, bror. Akta, de kan boosta vänt. Japp, en inne checkers. Boosta vänt. Boosta vänt. Fan. Nej. Höga. Höga. Ni sa att de boostade vänt, så jag tänkte, fan, finns det inte... Det lät som det. Ja, det lät som fan, alltså. Aha. Jag blir också kåt. Och vill se tre unga karlar mysa med varandra. Gå då in på onlyfans.com/Cartmums. Varför sånt en singel i mun som skrattar och bara skickar iväg den? Var det inte bra, eller? Det var skitbra, ju. Kläder igenom väggarna heller om man... Nej, då skulle jag... Så då kommer det vara i fett faktiskt. Fan, nice! Bara gå runt naken hela tiden. Nej, jag skulle... Kan man bara skylla på åkomman man har? Jag som vill gå runt naken hela tiden, jag bara, jag har inget val alltså. Folk bara, look at that small pipi, haha. Jag går in i den här ryggen då. Det var ju inte det din mor sa. Att jag var... Va? Nej, okej. Vänt, tror jag. Nej. Nej. Alltså det... Vad är det med alla nades? Fucking 14 nades på mig! Lagen. Klonkad. Ja, det var spoppar. Så. Kolla, där är en sån där också. Om jag one-shotar en sån här också, då kommer jag nästan börja köra med spjut igen. Såg du det där? Ja, jävlar. Jag vet att ninja-gris. Åh nej, han är galen. Jävlar! Oj! Han försvann.